En dag satt de två får och pratade med varandra i ett stall. De tyckte det var så skönt att vara ensamma. Men så hörde de någon komma. Åh, vad trött jag är! Har gått så långt! Jag håller med. Jag har gått så långt. Så långt har vi gått. Ska du inte följa det barnet så? Jo, det ska jag. Och så blir det censurerat. Kolla så söt han är, sa de. Då menade det lilla Jesusbarnet som hade blivit fött. Åh, det är han ju verkligen. Ja. Och fåren de satt där bakom de fula människorna och önskade att detta aldrig hade hänt, så de fick vara fred.